Största upplevelsen i din karriär? Det är en fin fråga, faktiskt. Men jag får säga en match mot Ajax i Ajax på Amsterdam Arena. Med, jag tror, 60 000 på läktarna. Det var en, det var en stor upplevelse. Vad är din personliga mål i HIF? Upp i Allsvenskan. Inget snack. Fint svar. Vad gör du på fritiden? Jag är tråkig, tror jag. Inte så mycket faktiskt. Med hunden, Molly, det vet du. Ja. Tillsammans med Shane. Egentligen bara chillar. TV-spel? Nej, faktiskt inte. Inte så mycket. Jag är gammal, du vet, så det går fan inte. Så chillar och så vara tillsammans med hunden och Shane. Bästa spelaren du har spelat med och emot? Med Rasmus Elm. Rasmus Elm? Japp. Ja. Inget snack. Mot. Vi har spelat emot varandra faktiskt. Fredrik Holst. Hur kommer det sig att du flyttade till HIF? Att det får du prata med grannen och agenten om. Men när de kom och frågade om det var intressant för mig, så var det lite en no-brainer. Just nu med foten och stor klubb, stor start, som inte ska vara kvar i Superettan så länge. Så ett bra mål för mig att förhoppningsvis spela mycket fotboll och få dem upp i Allsvenskan igen. Yep. Var kommer du ifrån? Jag är ifrån ett litet samhälle som heter Emmaboda, en timme utanför Kalmar. Okay. Ingen stor, vad kan det vara? Max 10 000 invånare. Okej, okay. Mysigt. Ja, jättemysigt. Jättemysigt. Dina förväntningar på laget inför säsongen? Ja, rätt lätt igen. Kom upp till Allsvenskan. Spela bra fotboll, men viktigast av allt, vinna matcher och komma upp i Allsvenskan igen. Förutom fotbollen, vad är det finaste med Helsingborg? Oj. Jag har bara varit här en vecka, men staden ska, har jag hört, ska vara fin. Mm. Men det återstår att se ju. Det återstår att se, jag har bara varit en vecka. Vilken position ville du bli, antar du skulle vara, ville ha när du var liten? Anfallare, tror jag. Jag har mål att vara stjärnan, men så blev det inte. Är det då? Ja. Men jag var rätt bra på att där var ung gutt, eller ung kille, och göra mål. Men, forward eller? Ja, forward, ja. Jublet, snabb. Ja, men da man blev ældre, kanskje lidt tilbage, ytterbakke og så nu midtfelter. Det passer kanskje bedre. All right. Yeah. Ja. Hvilket lag har du spillet i innan? I Brøndby, Sparta Rotterdam, Elfsborg, Lillestrøm og nu HIF. Yep. Hvad ser du mest frem imod med at spille på Olympia? Mest? Fram emot. Ja, vad ser du mest fram emot? Att träffa hemmafansen. Ja. Jag fattar. Och även en fin gräsplan, var länge sedan jag hade som hemmaplan nu. Ska bli jätteskönt. Och hemmasupporterna. Ja, jag fattar. Har du några tips på hur man blir en elitspelare? Ja, det har jag väl. I början så är det klart att det måste vara roligt att spela fotboll och sådär. Och så när man blir ung, teenager, säg ifrån med kompisar om det är någonting med fest eller någonting. Det är kanske tråkigt att säga nej, jag har träning dagen efter, men det behövs om man vill till topps och vara elite. Säg ifrån från kompisar och fest och bara ha fokus på träningar och matcher. Träna hårt. Träna hårt, ja. Varje dag. Vad brukar du göra på fritiden utanför fotbollen? Utanför fotbollen så blir det samma sak där, jag har hund. Mm. Men också en liten grabb som jag hänger mycket med. Sen blir det mycket, mycket reality. Ja. Ex on beach. Fan, går det fortfarande? Nej, Love Island och Farmen, de är högt upp. Ja. Vad är din favoritpölse? Favoritpölse? Är det korv eller? Ja, det är korv.
Det måste vara ostepulse. Öster. Ost. Ost. Ja. Ost. Ja, ostpulse. Ja. Ost. Ostkorv. Ja, ja. Ja, det är väldigt populärt i Danmark. Ja. Ja, bra. Jag kanske får... Och sen sticka på lite. Ja, ja, det är klart. Det är klart. Och sen i... Ja, i med bröd eller ja, utan. Ja. Det spelar ingen roll för mig. Känner du någon i laget sen tidigare? En känner jag. Oliver. Ja. Varifrån? Jag har spelat en säsong i Oskarshamn. Ja. Division 1. Och även gjort några ungdomslandskamper tillsammans. Okay. Förstår du och Erik Ring varandra? Eller måste ni ta det på engelska? Vad sa du nu? Förstår du och Erik Ring varandra? Eller måste ni ta det på engelska? Vad sa du nu igen? Erik? Erik Ring. Erik Ring? Ja, vi fattar varandra. Ja, ja. Stockholm. Det är vi som inte fattar varandra. Ja, det är vi som inte fattar varandra. Nej, Erik Ring. Ja, vi fattar varandra, tror jag. Bra kille. Vi har tagit en liten snack till lunch och ja. Ingen fara. Vi pratar dansk, svenska, Stockholm, ja. Så ja, det går bra, faktiskt. Det är småländska och danska som inte funkar. Ja, det är det. Ja, det blir bättre. Ja. Vilka är din bästa egenskaper? Det står ingenting om det på planen eller utanför planen. Ja, vad ska jag svara på? Du får välja. Passningsspel. Ja, utanför planen. Ja, det får vi höra nu. Man kan inte säga snäll, det är väl... Ja, det kan vara. Ja, du säger snäll. Ja. Sjukt roligt. vilket är ditt favoritord på danska och på svenska? Alltså, svenska, det... Finns det någonting? Någon svordom kanske? Får man svära? Får man. Nej, det får man inte. Men det är ju en av dem som jag gillar. Men lagom. Lagom? Lagom, ja. Inte mycket, inte lite. Nej, bara lagom. Det ligger och danska med, sa du? Ja, på danska också. Pulse är rätt roligt. Ja, pulse. Vi säger pulse. Ja. Det ligger. Vad tycker du om träningskvaliteten och faciliteterna? Toppklass. Håller med. Toppklass. Favoritmaten eller maträtt? Morsans köttfärspaj. Helt rätt. Vem av lagkamraterna imponerar mest på träning? De flesta, tycker jag, för att vara ärlig. Bra kvalitet på träningen. Jag får säga Löper. Ja, han har varit bra här. De dagarna vi har tränat med, tycker du såklart. Men ja, egentligen hela laget. Jag tycker det är bra kvalitet. De är fokuserat. Och ja, har ingen plan, och det är egentligen bara att komma igång nu med ja, cupmatchen är så klart, och så kör vi i Superettan och ska köra över ja, motståndarna. Yep. Så er det til Bode. Vet ni vad bulle med bulle är? Nej. Bulle med bulle. Bulle med bulle. Bulle med... Bulle är ju som kanelbulle. Ja, det vet jag. Och jag vet faktiskt, alltså jag minns fan inte. Det är... Har du hört innan? Ja, i Älvsborg. Bulle med bulle. Aldrig hört. Ja, ja. Som att du visste. Ja, jag visste det. Jag minns det nu. Tack. Okej, vilket underlag är bäst att spela fotboll på? Gräs. Ja, gräs. Tack så mycket för era frågor. Tusen tack.